La oss be. Ja, himmelske Far, så kommer vi til deg med tomme hender, og så ber vi at du skal gi. Du som gir Hellig Ånd til den som ber. Vi ber at du skal gi din Hellig Ånd sammen med ditt ord. At ditt ord må få komme inn i våra hjärtan och bära frukt till evig liv. Amen. Ja, så är det familjemöte. Det ska ju vara lite mer för er som är barn. Det är ju kanske lite av en utfordring för predikanten. När jag fick veta att det skulle vara familjemöte så fick jag byta ämne på den här prekenen. Men jag har med glädje sett fram emot det här familjemötet. Nu tycker kanske ni som är barn att det är lite vanskligt att förstå svensk språk. Gör ni det? Så må jag pröva att snacka så mycket norsk som jag bara kan. Så ni skönner vad jag säger. Visst. Vi ska snacka om stedforträdare. Vad är en stedforträdare? Det är en som är i mitt sted, kan vi enkelt säga. Ni barn, ni husker nog när Saul var konge i Israel. Då var det strid med filistrene. Sauls armé var samlad, alla soldaterna, filistrene var samlade. Och så trädde det fram en kämpe som hette Goliat. Han var en tvekämpe, står det. En svär man, över 3 meter hög. Och så sa han så här: skicka fram en man och kämpa med mig. Och vinner jag, så ska ni vara våra trälla. Men vinner er man, så ska vi vara era trälla. De var liksom stedforträdare för hela sitt folk. Det var ju ingen som vågade träda fram emot Goliat, vet ni. En så svär och stor man. Till slut så kom David och han vågade. Och vi vet att David, han stred med Goliat. Han tog en sten i sin slynga och rammade Goliat mitt i pannan. Och så stöp Goliat. Så vann David. Och så vann hela Israel. För David säger vad allas deras säger. Och filistrene blir deras trälla. Så är det också för oss. Vinner vår ställföreträdare, så vinner vi alla. Taper han. Förlorar vi alla. Vi är helt avhängiga av att den stedforträdare vi har vinner. Visst är det lite rystande att tänka på det. Det hänger inte på dig och mig. Det hänger bara på vår stedforträdare. Taper han, då taper jag och du. Men vinner han, då vinner vi. Och då får vi gå tillbaka till skapelsen. Gud skapade himmel och jord. Växter och dyr. Sist skapade han människet, Adam och Eva. De var i Edens hage. De fick spise allt, alla frukter. Där fanns många, många träd, hela Edens hage. Så var det bara ett de inte fick spisa av. Den dag de spiste av det skulle de döden dö. Det var kunskapens träd om gott och ont. Men slangen lurade dem, minns vi ju. Han fick Eva till att se på den här frukten och den såg så god ut. Och så tog hon av den och så spiste hon och så gav hon till Adam och så spiste också han. Och så dog de, inte kroppsligen, men de dog den andliga döden. Synden, mörkret kom in i deras liv. De miste fällskapet med Gud. De skönte att de var nakna, står det. De skammade sig och så gjorde de klär av fikonlöv.
De hade ju varit nakna hela tiden. Men då skammade de sig inte. Men när synden kom in så skammade de sig. Så är det också med dig och mig. Adam var vår ställföreträdare, kan vi säga. Det var ju Eva som först tog av frukten och spiste. Men hade bara hon spist så hade det inte gjort så mycket. För det var nämligen Adam som var vår ställföreträdare den gången. Men Adam, han tog av den frukt som Eva gav han. Varför gjorde Adam det? Ja, slangen, Satan, han visste nog att han kom inte åt Adam så lätt. Men han kunde komma åt Adam genom Eva. För mannen har en stor svaghet, vet du. Och det är kvinnan. Och jag tänker, Adam, han var så förälskad i Eva. Så han ville dela allting med henne. Och så delade han också fallet och synden med Eva. Och så fick de något att skamma sig över. Jag var på ett barnläger i somras och då talade vi om detta. Att du har någonting att skamma dig över, du som sitter här. Eller har du inte det? Om vi tänker att det var som i en serietidning. En sån här pratbubbla över huvudet på oss. Och där skulle alla dina tankar stå så alla kunde läsa. Vad du tänker hela tiden när du sitter här på mötet. Skulle du vilja det? Är det någon som skulle vilja det? Det var ingen som skulle vilja. Och varför inte? Jo, för du har någonting att skamma dig över. Så brukar vi ha tipsrunda på kvällen. Och då har vi ju tipsfrågor. Men sen hade jag en fråga där man inte svarar med ett kryss eller två. Utan då ställde jag den här frågan. Varför vill du inte att det ska vara en sån här bubbla över huvudet på dig så alla kan läsa dina tankar? Jag visste ju att de kunde svaret, men jag ville bara poängtera det. Alla fick rätt på frågan, men ingen svarade som jag hade velat. För vet du vad de svarade? Varför vill du inte ha det? Nej, för vi har någonting att skamma oss över, skrev en del. Man har någonting att skamma sig över. Det var icke en som skrev att jag har någonting att skamma mig över. Skönner du? Hur svårt det är för oss människor när det blir personligt, när det gäller mig. Kan jag bara få gömma mig bland alla de andra, då går det bra. Men inför Gud får vi komma en och en själv. Vi kan inte gömma oss bland de andra. Vi får komma och säga att jag har någonting att skamma mig över. Så var Adam, kan vi säga, en ställföreträdare. När han föll, när han tappte, då tappte vi alla. Vi har alla arv från Adam, vår första far. Synden har vi arv. Det är precis som Goliat sa. Vinner jag ska ni vara våra trällar. Det var som Satan kunde sagt det till Adam. Vinner jag ska ni alla vara mina trällar. Så blev vi till vår natur syndens och Satans trällar. Så ruskigt är det. Vi har alla något att skamma oss över. Så kom då synden in i världen. Men med synden kom det någonting mer. Det kom nämligen skyld. För syndens lön är döden. Och så träffar vi då på en ny ställföreträdare. Det var när de första bröderna, Kain och Abel, ska offra till Gud. Innan synden kom in behövdes inget offer. Förhållandet mellan Gud och människan var gott. Det var icke nödvändigt med något offer. Men med synden kom skylden. Och så behövdes ett offer. Ett offer, det skulle vara som en betalning för synden, kan vi säga. Offret skulle vara ställföreträdare.
den nämligen skulle bära skylden för synden. Och där ska vi läsa texten i Första Mosebok, 4:e kapitlet och från den 3:e versen. Den tid var gott, skedde det att Kain bar fram för Herren ett offer av markens gröde. Abel bar också fram ett offer som han tog av de förstfödda lamm i flocken av deras fett. Och Herren såg till Abels och hans offer, men till Kain och hans offer såg han icke. Där blev Kain förbittret och stirret ned för sig. Och Herren sa till Kain, varför du så förbittret? Och varför stirrar du ned för dig? Är det icke så att det som du har gått i sinne, då kan du löfte ansiktet. Men har du icke gått i sinne, där ligger synden på lur vid dörren. Den har lyst på dig, men du ska härska över den. Kain han talte till sin bror, och då de en gång var ute på marken, får Kain lös på sin bror Abel och slog ham ihjäl. Både Kain och Abel skönte att det behövdes ett offer till Gud. För de var inte rena själv. Någonting eller något må offras. Något må offras för att de ska ha det gott med Gud. Och så offrade Kain av det bästa han hade av markens gröda. Abel han bar fram ett felfritt lamm och Gud såg inte med behag på Kains offer. Och det hade med Kains tro att göra. För han offrade med den tron att han kunde betala något själv med något som han hade gjort, det han hade odlat. Men vi kan inte betala vår skyld till Gud med vad vi gör, hur fint det än skulle vara. För Gud såg inte med välbehag på Kains offer. Icke noe du gör kan du betala till Gud med. Du kan inte betala syndens skyld med noe. Och vet du, det sitter ju så djupt. På ett barnelejr, om jag får ta ett exempel till, där liksom poängterar vi det här hela tiden. Att det hjälper icke vad du gör. Det hjälper icke någonting du gör. Det är kun en sak som hjälper. Och det är det Jesus har gjort. Och så i sista prekenen på sista kvällen så frågade han som präkte. Men om man är riktigt snill mot sina föräldrar. Om man är riktigt lydig. Får man inte komma till himlen då? Och så till slut var det en liten gud som sa. Jo. Och så hade vi försökt säga hela tiden att det hjälper icke. Men så sitter det så djupt hos dig och mig att det hjälper lite det vi gör. Vi är precis som Kain då. Att det jag har gjort ska behaga Gud lite. Men Gud han såg med välbehag på Abels offerlamm. För det var en förebild på det sanna offerlammet på Jesus. Det var Abels tro på det lamm som en gång skulle komma. Och det symboliserar då offerlammet Jesus. Abels tro, det var på lammet. Och utan att blod utöses, ges det ingen förlåtelse, står det i Bibeln. Ingenting annat kan verka att du får synderna förlåtna. Och där ska vi läsa igen i, men det är i 3:e Mosebok, 17:11. För köttets själ är i blodet, och jag har gett dere det på altaret för att göra soning för deras själar. För blodet är det som gör soning, för de själen är i det. Kain han bar fram det han hade gjort. Gjorde inte då Abel detsamma? Han bar ju fram av djuren han hade. Nej, han bar fram blodet. Det blod som Herren säger, jag har gett er blodet till altaret för soning. Det var det Abel bar fram.
den som håller sig till det här offerlammet. Vet du, den blir förföljd och hatad av den som bär fram av sitt eget. Så är det alltid. Och det är den som verkligen tar sin gudstyrkan och sitt offer på allvar som hatar allra mest. Och så läste vi ju så tragiskt att Kain slog ihjäl sin bror Abel. Han slog ihjäl lyset, det vi talade om igår. Kain kunde ju bli ödmjuk istället och erkänt sin skyld, som fariseerna och de skriftlärde kunde gjort inför Jesus. Men de gick sin väg och hatade ännu mer. För mörket hatar lyset. Och vet du, så har alltid Kain slagit ihjäl Abel genom årtusenden här på jorden. Och kommer att göra ända till tidens slut. Och husk, det är den som tar det mest allvarligt med sin gudstyrkelse. Den Kain som hatar mest. Kain kunde ju som sagt erkänt. Varför gjorde han inte det? Jo, vet du, det är så lätt att göra någonting annat än att erkänna att man har varit dum. Ni som är barn, när ni har gjort något riktigt dumt, så vet ni det inte så lätt att tala om det. Bekänna och be om förlåtelse. Vad kan man göra istället? Har ni prövat något annat? Det har jag gjort. Ni har säkert gjort det. Vad kan man göra istället för att bekänna det dumma man har gjort? Jo, man kan istället till exempel försöka att vara mycket snillare i fortsättningen. Och så liksom gömma undan det man hade gjort dumt, visst. Men vet du, det går inte att gömma undan. Det blir inte bättre för att jag blir snillare i fortsättningen. Det dumma, det finns ändå kvar. Så kan vi inte göra något själv för att inte behöva frukta Guds vrede över synden. Vårt eget, det hjälper icke. Vårt eget är precis som Kains offer. Så är det bara lammets blod, för lammet det är en städförträdare. Lammet är en städförträdare som bär synden i vårt städ. Och så må det dö. För mycket blod utgjus ges ingen förlåtelse. Det finns ju många städförträdare i Bibeln. Men nu ska ett familjemöte inte vara för långt. Så får vi bara stanna vid några. Och då stannar vi vid påskalammet i Egypt. Och de förstfödda i Egypt. Det vi var inne på förmiddagen. Israels folk var trälla hos farao. De ropte till Gud. Och det är ju en bild av syndens slaveri. Att vi har blivit syndens slava. Eller är du inte syndens och satans slav till din natur? Ja, då kan du bara pröva ikväll. Och så bestämmer du dig att du ska aldrig bli sint mer. Du ska aldrig vara olydig mot mor och far mer. Du ska aldrig bli avundsjuk mer. Och lyckas du hålla det, så är du inte syndens och satans träll. Men lyckas du icke hålla det, så är du syndens träll till din natur. Så enkelt är det. Israels barn, de ropade ju om hjälp ur slaveriet. Gud hörde deras bön, men farao han vägrade att släppa dem. Han blev än hårdare mot dem. Så kommer straffdomarna över Egypten. Vi kommer kanske, ni huskar dem kanske. Det var det ena efter det andra. Det blir nästan lite kedeligt när man läser det. Det ska det vara. För det kan det bli. Bäst var det, så lovade Gud att släppa dem fria. Lovade farao att släppa dem fri. Men när plågan var borta, då ångrar farao sig. Och så blev Israels barn så skuffade. De hade ju hoppet att nu var vi fri från syndens slaveri. Äntligen. Och så var det samma visa igen. Det hände ni plågor i Egypten.
Tänk om du har längtat riktigt efter något och så har du blivit skuffad 9 gånger. Då tror jag inte du hoppar längre. Du har gett upp hoppet, eller hur? Jag tror Israels barn hade gett upp hoppet. Och vet du, det är så med frälsningen, det är när vi har gett upp hoppet om oss själv som Gud frälser. Då kommer det sista. De ska slakta ett lamm och så ska de stryka blodet på dörrträna och den övre dörrstocken. För mordängeln ska gå genom Egypt. Och de som är inne i huset där blodet är struket på dörrposterna, det huset ska mordängeln gå förbi. Men i alla andra hus ska den förstfödde dö. Det här lammet, det är Jens ställföreträdaren. Lammets blod ska rädda dem som är i huset. Men Egyptens förstfödda, de var också en sorts ställföreträdare. De var ställföreträdare för Egyptens ondska. Och de skulle rammas av mordängeln. Så vi kan säga att det var 2 ställföreträdare i Egypten. Både de förstfödda och lammet. Så gick mordängeln genom Egypt. Alla förstfödda dog i de hus där icke lammets blod var struket på dörrträna. Var det för att de var bättre, de med Israels barn som hade struket blodet på dörrträna? Icke något bättre var de. För det står att det är ingen forskäll. Det är ingen forskäll på en massmördare som sitter i fängsel och på dig som sitter här, inte inför Guds ögon, inför människa. Och vi ska inte säga att det inte betyder något att man lever som man ska, men inför Gud täller det icke. Så blev de inte räddade för att de var bättre, kun för lammets skyld. Och det här gjorde Gud, som vi sa på förmiddagen. Han hade en mening med det. Det var för att de skulle lära sig att vad du än gör, vad som än händer, hur stora tecken och under som än må ske i ditt liv, hjälper det icke. Du blir icke frälst från synden och straffet. Det blir du kun av lammet, ingenting annat. Syndens lön är ju nämligen döden. Det är domen över alla människor. Synden för lön med sig. Människor kan synda, de synes, det händer ju ingenting. Det spelar ingen roll. Men vet du, det är som en bägare. Det fylls på och till slut så är den full, syndens bägare. Och så kommer räkenskapen. Den andliga döden var syndens straff. Men också den kroppsliga. Den andliga döden är ju det bästa. Det är att vara skilt från Gud. Det är ett evigt mörker. Där det ska vara gråt och tändes gnissel. Det Jesus talar så ofta med oss om. Och har du så syndat, så är du under Guds vrede och Guds dom. Så enkelt är det. Det är vår situation. Och för den skull sände Gud sin son Jesus som offerlamm. En som icke hade gjort en enda synd. Han hade icke en enda gång varit olydig mot sin mamma. Hur tror du det var vad mamma har en sån son? Det må ha varit märkligt. Vad gjorde man så med offerlammen? Jo, det var så i den gamla pakt att man fick liksom bära sin synd själv. Den var som en börda. En böde man inte kunde bli av med utan vidare. Man valde ut ett lamm och så la man liksom hela sin tyngd på lammet och så bekände man sin synd. Så la man synden över på lammet och så var lammet syndabärare. Och den som var syndabärare, den var tvungen att dö.
så lades synden på Jesus. Döparen Johannes, ni husker han, han döpte människor i Jordan. Han döpte dem som såg att de var syndare. Han döpte dem med omvändelsens dop till syndernas förlåtelse. Där kom människorna till Johannes och så bekände de sin synd. Och så döpte han dem i Jordan. De liksom vaskade av sig sin synd i Jordans vann. Ni kan tänka, hela judiska landet kom till Johannes och så vaskade alla av sig synden i Jordan. Till slut var hela Jordans vann som en enda synd. Och så kom Jesus till Johannes. Och så säger Jesus att du ska döpa mig. Men Jesus hade ju ingen synd att vaska av. Och Johannes ville inte döpa Jesus. Men Jesus säger att det må han göra. Och så döper Johannes Jesus. Och vad händer då? Alla de synder som människor hade vaskat av dem i Jordans vann, de fastnade liksom på Jesus. Så när han går upp från Jordan så bär han all synden. Och så kan Johannes peka på Jesus och så säger han, se Guds lam som bär världens synd. Och när Johannes säger det, då har han också sagt att Jesus ska offras, han ska slaktas, för han är syndabärare. Det skönte icke människa. Jag tror icke ens Johannes skönte vad han sa den gången. Jesus, han ska offras. Så är han först i Getsemane. Han vet vad det här offret ska kosta. Han vet nämligen vad han må betala. Han ska betala syndens straff. Sammanpressat på några timmar på korset. Lammet ska slaktas. Det står att Jesus, han ängslas ända till döds och så ber han till sin far i himlen. Om det är möjligt så låt mig slippa. Finns det inget annat sätt att rädda människorna på? Nej, Gud kunde inte bara säga att jag överser med synden. För han är helig. Straffet må utkrävas. Någon ska betala det. Antingen vi eller vår ställföreträdare. Det här är ju också, kan vi säga, som ett envig igen mellan Jesus och Satan. Och denna gång är Jesus vår ställföreträdare. Har du tänkt på, tänk om Jesus hade tappt. Tänk om han hade förlorat. Tänk om han hade sviktat. Då hade du och jag varit evigt förtappt. För hans fall hade varit vårt. För han är den sista ställföreträdaren. Allt beror då på han. När Jesus blev korsfäst så blev det ju ett mörker över hela jorden. Jesus lider de eviga straffen. Och så ropar han, Gud, min Gud, varför har du förlatt mig? Hade fadern förlatt sin son när han som allra mest behövde han? Ja, han hade det. För det är ju det som är syndens straff, att bli övergiven av Gud. Och där Gud icke är, där är bara mörker. Där finns ingen som svarar när man ropar i sin nöd. Det är tyst. Det är bara nöd, en evig törst. Och det är ju där Jesus också ropar, jag törstar. Törst efter nådens och förlåtelsens helig ond. Men han kan icke få noe. För han ska lida för dig och mig. Så vann Jesus säger i vårt städ. Han kan sluta och säga att det är fullbrakt. Han betalte precis allt för dig och mig.
Det är ingenting som fattas, inte det minsta. Men så är det en forskäll. Det är en forskäll på det Adam tappte. För du kan inte välja om du vill ha del i Adams fall eller icke. Du har ärvt synden. Men Jesus säger, den är inte automatiskt din. Det är precis som det var i Egypt. Det var bara de som strök blodet på dörrstolparna och dörrträet som blev frälst. Och så är det med Jesus säger, den må bli din. Du måste ta emot den och stryka den liksom på hjärtats dörrstolpa. Det att ta emot det Jesus har gjort. Tro på det han har gjort. Att han är min ställföreträdare inför Gud. Och så får jag vara Guds barn. Men då är det också så att då kan du inte vara din egen. Då blir du också hans. Då tillhör du Jesus. Han är din Herre. Du är inte din egen Herre längre. Men det är också han som tar hand om dig i liv och död. Och så har han ett evigt rike i beredskap till dig. Ett rike där solen aldrig går ner. Och så kommer det stora spörsmålet. Vill du att Jesus ska vara din ställföreträdare? Vill du att han ska rädda dig undan död och dom? Ja, så får du komma till ham. Jesus, ställföreträdaren som bär din synd, lider straffet för din synd. Ja, så önskar han att få vara din ställföreträdare. Vill du vara hans, kom då till ham. Vad ska du säga när du kommer till ham? Ja, du kan se, här är jag. Om du vill ska du nu få lov att frälsa mig. Den som då hör frälsarens ord, jag vill, och lägger sig tillitsfullt i hans armar. Han är frälst, säger Ludvig Hope, och det är sant. Låt oss be. Ja, så tackar vi dig, Herre, att du blev vår ställföreträdare. Du gick i vårt städ, led vårt eviga straff. Lät dig slaktas för vår skull, för vår synd. För den synd som vi vet att vi har gjort och den som vi inte ens har bett och fatta att det är synd. Den synd som vi kanske gjorde med glädje och så fick du lida. Men du gjorde det för att du ville frälsa oss. Så tackar vi dig idag, Herre. Och vi vill tacka dig i evighet.